Jag är lite större mål. Snyggt! Snyggt! Här har vi ännu mer här. Ja, ja. Han är stark och fin denna. Den tack så mycket. Vi. Du ska få den här i lilla rumpan. Ja, det ska du få. Men släpp då! Ja! Kringar som var stark, lätt att släpa och höll länge. Det här kallas för vikingastickning. Och så börjar jag här lite försiktigt nu. Då ser du att det händer någonting här. Det är absolut det godaste jag har smakat på länge. Vänta. Jag gör det igen. Åh! Andra beten! Ja! Hittade du den första innan också? Mm. Wow. En till ugnbit. Vad mycket bitar! Woo!